För mig är det liksom en ära att få vara här och dela eh, det är som, eh, både det som är sorgligt och som har varit jobbigt. Men jag är faktiskt helad ifrån det så att det är som när man liksom har en, går igenom en operation och så är det liksom ett R. Det gör inte ont längre för att Guds balsam och hans liksom, honung tog hand om de såren. Men eh, det är ändå liksom häftigt att det som, som har varit så jobbigt och trasigt idag kan också vara eh, en väg som Gud vill använda att visa människor att både att jag förstår när man är i den situationen och har levt det livet och kommer ifrån den bakgrunden, då kan man ha medlidande för att man har varit där. Jag brukar säga binderdandet och Men då kan man också vara lika modig och peka människor liksom, utifrån den misären, utifrån det här mörka, det som trycker ner, det som kväver, där man bara ska överleva utan att det faktiskt finns eh, möjlighet att leva ett liv i överflöd. Jag trodde det inte skulle liksom, någonsin funka för mig. Men jag lever ett liv i överflöd idag. Inte bara ett liv i, i det naturliga, utan det överflödiga är också att jag har en andlig liv. Så att det är det som är så fantastiskt. Och som jag berättade och medans Niklas intervjuade mig, att det var en process för mig att bli upprättad, att bli helad, att förstå vem jag egentligen var. Att jag inte bara var Flavia i skuggan av det här kartellen och allt det här, misären och dysfunktionaliteten, utan att jag var Flavia, Guds älskade dotter. Där Gud bekräftade mig, hur viktig jag var i hans ögon. Och jag behövde inte söka bekräftelse liksom någon annanstans längre. Och jag började få en identitet och vara trygg i vem jag var och vem jag är idag. Jag trodde aldrig att jag skulle kunna klara av att behålla en relation. Halleluja, jag och Leo har varit gifta i 15 år nu. Det är, det är bara Guds nåd. Och att vi också har tre underbara, fantastiska barn som vi har kunnat eh, ta hand om. För vem säger att det skulle vara en självklarhet för mig när ingen vuxen visade mig vägen eller visade mig hur man skulle ta hand om någon annan eller ett barn. Jag kunde lika gärna ha hamnat i de mönstren. Men tack vare Guds kärlek så fick jag möjlighet att ta hand om mina barn och älska dem villkorslöst också. Inte från min egen styrka utan för att jag hade en källa som fylldes hela tiden och den källan var Guds kärlek som fyllde. Och idag har vi tre underbara, fantastiska barn. Som, som vi oftast får människor som berättar att wow, vilka fina, väluppfostrade barn ni har. Och jag tänker, det är, tack vare han. Jag har inte så mycket med det här att göra. Men det är helt underbart. Och att vi tillsammans med Leo har nu fått möjligheten att var med i Heart Stockholm. Och jag hörde att det är många som frågar och undrar vad är Heart Stockholms? Vi är under Heart of Evangelism. Heart of Evangelism är går, åker ju runt och har, det finns hoppkampanjer och har startat en avhoppar... förlåt, En eh, hus för tjejer som heter Barmhärtighetens hus. Eh, och där är det många unga tjejer som får möjligheten att komma och få möta människor som på riktigt bryr sig, som vill hjälpa, som stöttar. Och sen har vi Heart Stockholm som både är ett center, socialt utåt och så har vi gudstjänster på söndagar och håller på att utveckla en, ja, en liknande församlingsbygge där vi har gudstjänster där vi samlas, där vi har gemenskap och där också människor får komma och få uppleva det här andliga som, som, som jag fick uppleva som Sebastian och Bets. Och där är vi liksom ett gäng amatörer brukar vi säga, men som 100 procent vet att Gud vill möta och fylla människor med hans kärlek och ge nåd och ge förlåtelse. Och göra människor fri från fördömelsens rot. För han har inte kommit. Han älskar världen och han gav, Gud älskar världen och han gav sin son, sin enfödde son för att rädda världen, frälsa världen. Men han har inte kommit för att döma världen utan han har kommit för att rädda världen. Och det är många som kommer med en sån ryggsäck av fördömelse. Och där får vi bara be och visa människor liksom vägen. Att det faktiskt finns en annan väg. Han är vägen, sanningen och livet. Och, så då gör vi det och vi har startat hemmagrupper där det är så många som kommer och får sitta i våra vardagsrum och i våra soffor och få ställa alla de här frågorna och bli omslutad. Och sen kommer vi utifrån att vi vet det här funkade för oss också. Så kommer vi starta en bibelskola, en kvälls där man också får, får lära sig om vad, vad Bibeln säger och hur det också bryter eh, tankar och, och ja, men sätt, beteende som man har haft som har varit destruktiva. Och här får man möjlighet att faktiskt bygga sina tankar och sina känslor utifrån vad Bibeln säger. Och Ja, jag är levande bevis på att det funkar. Så att det är på riktigt det här. Jag brukar alltid säga det här är på riktigt. Vi håller inte på. För många bara, vad? Alltså, är det här på riktigt? När? Många trodde det och sa det om Sebastian också. Det här är inte på riktigt. Snart kommer, liksom, snart kommer det hända. Men det här är på riktigt. Och ingen har sagt att vägen är spikrak. Utan det kommer kanske svänga åt höger vissa säsonger åt upp vänster. Men så länge vi är kvar i vägen, det är det fundamentala. Och Gud har varit så god mot mig att han, för att visa mig vem han är och vad han vill lära mig så brukar han, jag säger Gud talar med mig med päron och äpplen, för det är det enda sättet jag förstår, för att jag har knappt gått ut skolan liksom. Och då brukade han, då brukar jag få liksom bilder och då sa han, hur ser det ut liksom, det här när, när man liksom, ni har sett filmer när någon ligger liksom i koma eller respirator så ser man det här, eh, vad heter det? Ja, det är inte, alltså när det är spikrakt då är man, då har man kollat liksom. Då är man inte med här. Men det ska ju, det går ju så här. när vi har levt i mörkret då var det liksom så. Och det var ju inte bra. Men livet kommer vara upp och ner. Men när det är upp, ja, då är vi liksom i bergstoppen. Där är Gud. Men när det börjar gå ner lite, kanske i en dal, där är Gud också. Han är med oss i alla våra dagar, säger Bibeln. Och jag älskar en bibelvers i psalm 23. Det är liksom min favor, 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 favor psalm. Och, men, Psalm 23 6. Säkerligen 100 procent så kommer hans godhet och nåd följa dig men jaga dig. Finns det en grundtext. Kommer jaga dig i alla dina livsdagar. Och förut var det liksom skuggan och mörkret. Vart man än befann sig, då var det bara det. Men nu är det godhet och nåd som jagar oss i alla våra livsdagar. Det är ju helt otroligt. Det här är det bästa en människa kan ha i sitt liv. Och jag kommer läsa ifrån en bibelvers. Och det är, jag är expert, det vet alla som känner mig. Jag älskar att leta efter olika översättningar. Så har jag alltid förmåga att hitta översättningar som alla bara, men vad har du hittat den? Det står i Bibeln. Det är bara att jag Jag har ju också eh, amen, den här underbara möjligheten att jag kan tre språk. Jag kan spanska, det språket man talar i himmelen. Sen kan jag svenska och jag kan eh, engelska. Så då letar jag också på de språken. Så det här, står det i Fesebrevet kapitel 3 från vers 18 till 19. Och då står det så här. Då kommer du att få befogenhet att upptäcka vad varje helig upplever. Den stora omfattningen av Kristus häpnadsväckande kärlek i all dess dimensioner. Hur djup, intim och långgående är hans kärlek? Så uthållig och inkluderande den är. Ändlös kärlek, bortom måttet som övergår vår förståelse. Denna extravaganta kärlek strömmar in i dig tills du är fylld till att det svämmar över av Guds fullhet. Och det är den här kärleken som förvandlade mitt liv, mina bröders liv, mina föräldrars liv. Sebastian, Bets. Det är den här extravaganta kärleken och det är det som Sverige behöver idag. Det är bara kärleken som kommer förvandla Sverige till det vi sätter vårt hopp på. Vi kommer inte kunna göra det med att bara sätta hårdare straff. Det kommer, om, vi, om, det går, om det blir att det bara blir hårdare straff och hårdare, då kommer helvetet själv braka loss. För att det mörka äter, det livnär sig av det av hat, av hårdhet. Vi behöver ge motgiftet och det är kärlek. Och ingen av oss kan ge det självmant. Den mänskliga kärleken, den håller kanske några timmar. Kanske om du är prydlig och växt upp i en trygg miljö så kanske den räcker någon vecka. Men den tar slut. Det är bara Guds kärlek som kommer kunna hålla hela vägen. För den är virkostlös. och den är extravagant. Och jag brukar skoja ja, men när vi I Sverige kanske när man lagar mat så är det liksom peppar och salt, kanske någon buljong. Men jag kommer liksom... Jag är uppväxt med Sydamerika. Det ska vara chili och vitlök och massa persilja och sånt. Och då då gillar jag de här orden extravaganta, häpnats, liksom fyllande kärlek. Och det är det, och inte för att vi har det rätta och inte det jag menar, utan vi behöver på riktigt fyllas på med hans extravaganta kärlek. För att vi behövs alla. Det här är inte liksom eh, one man show. Nej, nej, nej. nej. Det här är inte bara några enstaka, utan vi alla behövs. Vi alla behövs komma med gott kärlek runt i Stockholm för att visa vem vår räddare är. Och vi behöver bara fylla på. Det är det jag är så tacksam att om jag har en mått av tro jag kan dela med mig vart jag än är, om jag är i Hart eller i Philadelphia kyrkan. så vill jag göra det. För att jag vet att vi behöver alla ha tro. Vi behöver ha hopp på Jesus, men störst av allt är kärlek. Så jag bara är så tacksam. Jag har skrivit tillsammans med Joel Sjöberg en bok som heter Flavia skuggan av kartellen. Så jag kan rekommendera att ni läser den. För den, Jag har fått så många människor som har skrivit till mig och bara sagt det. Den har berört mig i djupet. För om jag har berättat lite där så blir det mycket djupare i boken. Där jag både berättar liksom det tragiska och misären men också berättar om förändringen. Så om ni vill, jag tror att de kommer beställa hit den till nästa onsdag. Så vill ni ha lite gråtkalas, köp boken. Ja. <laughs> så jag vill tacka så mycket för mig och, och så vill jag också uppmuntra dig att bara öppna upp ditt hjärta och Gud vill fylla på. För han, vi är hans redskap, precis som Leo blev skickad från Sydamerika för att spela fotboll och blev använd för att lilla jag skulle komma och uppleva den här kärleken så vill han använda dig. Och om du är här och inte ens har fått uppleva någonsin den här kärleken så den finns tillgänglig till dig här och nu. så Bara öppna upp ditt hjärta och ta emot Guds kärlek som är virkoslös. Det spelar ingen roll vad du har för bakgrund eller hur du har levt ditt liv. Den är virkoslös. Det enda du behöver göra är att öppna ditt hjärta och så kommer han fylla och fylla och fylla och fylla tills det flödar över så att det blir överflöd av hans liv, hans kärlek, hans frid. Förlåtelse finns i mängder. Så att om du bara vill öppna ditt hjärta och ta emot hans kärlek så har du möjligheten att göra. Och Niklas ska be för oss. Så bara var modig och öppna ditt hjärta och så får Niklas leda oss i bön. Tack så mycket för mig. Nu. Hör ni då, vi gör så här att vi ber. Ni hörde den här fina inbjudan som du gav Flavia. Det, är, eller Flavia. Det finns en villkorslös kärlek. Det är nästan svårt att förstå. Men när, när den kärleken rör vid en människas hjärta så förändras hela världen. Allt byter liksom färg. Och innan vi går hem ikväll nu så, så, så du hörde också, vill du öppna ditt hjärta så tänker jag, men jag, jag ger dig det tillfället om du är här och tänker, jag behöver den kärleken in i mitt liv nu. Jag ska be en bön och om du vill, om du vill öppna ditt hjärta, ta emot den här kärleken, då kommer du när jag, när jag säger till bara kunna lyfta din hand. Och jag brukar alltid tänka när jag gör det, det så hejar jag ju på folk, ni vet, här är jag. Så, så får man tänka, här är jag herre. Den villkorslösa kärleken, låt den, jag, be, jag vill ha den. Det får vara liksom ett sådant alldeles enkelt tecken. Så nu gör vi så att vi ber och sen kommer jag ställa frågan om du vill öppna ditt hjärta för den där kärleken. Och du själv bestämmer. Det kan vara så att du öppnat ditt hjärta för den kärleken många gånger förr. Men du vill göra det igen. För ibland glider den där dörren igen. Du hör de säsongerna ibland blir dalen väl djup. Men det kan vara så att du vill göra det för första gången. Det spelar ingen roll. Det, när jag säger till, vill du, lyfter du din hand och så kommer jag be att den där kärleken ska följa dig. Låt oss nu be tillsammans. Jesus, jag vill tacka dig för Flavia, för det hon har delat, för hennes vänner, familj, för det som händer runt om just nu i Stockholm. Och vi ber, om din godhet och nåd. Tack för att du är full av barmhärtighet. För att du är full av villkorslös kärlek. För att du går inte bara en extra mil utan du går runt hela universum för en människas skull. Tack för att du gav dig själv för att lösa oss ur mörker Ur hat, ur förtvivlan, för att du kom med ljus och med hopp. Och Jesus, vi vet att det är, är dig, din person, allt handlar om. Och vi vet att du finns mitt i det här rummet. Och du är här för var och en av oss. Så nu ställer jag frågan och vi kan ha våra huvuden böjda i andakt eller bön. och i lite respekt för varandra. Om du är med ikväll som tänker den där kärleken, låt den drabba mitt hjärta igen. Lyft din hand nu så kommer jag att ta med dig i bön. Gud välsigna er som lyfter era händer på lite olika håll. Och Gud vet vad som, vad som finns bakom varje sån hand. Är det någon mer innan jag ber? Herre, då vill jag be för varje hand, varje omständighet, varje person. Tack för att du är där med villkorslös kärlek. Om det nu är för första gången eller om det är för hundrade gången så är din kärlek densamma. Tack för att du kommer med nåd. Tack för att du kommer med ljus. Och nu ber jag Herre om glädje, om en känsla av vila. När vi går härifrån ikväll, låt din frid följa oss. Tack att vi får andas en annan luft än den som finns på så många andra håll. Tack för att detta är nådens rum. Tack för att detta är också ett sorts barmhärtighetens hus. Så ber vi här att du ska välsigna oss och bevara oss. Vi ber att du låter ditt ansikte lysa över oss. Och att du är oss nådig. är vänd ditt ansikte till oss och ge oss av din frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Än en gång varmt tack Flavia för att du på så kort varsel kom och gjorde det så fantastiskt bra. Skicka faktiskt ett sms till Sebbe och sa att det här var en riktig höjdare. Vi är så glada, inte att han är sjuk men att du kom. <skratt> <skratt> Fantastiskt. Och det är så tydligt för mig när jag hör dig. Det som ju är klart i evangelierna att det alltid är kvinnorna innan männen. Det är de fattiga innan de rika. Det är invandraren innan den infödde. Det är den utan namn och heder innan den uppsatte. Det är Guds ordning i detta. Och du är en sån tydlig demonstration av att det är så. Stort tack. Mycket välsignelse och nåd.